vårt viktökningspaket som vi har i butiken bestående av Whey 80, populärt snabbt vassleprotein som du kan ta när helst under dagen. Anslutning till frukost, middag, du kan ta det till efterträningen om du vill. Supreme Mass, det är den som hjälper dig då med viktökningen om du har svårt med detta. Innehåller 60 gram kolhydrater, 20 gram protein på en portion. Perfekt att ta efter träningen för att starta en bra återhämtning och hjälp till den viktökningen du är ute efter. Omega 3, bra för vårt hjärta, kärl, blod som ska flyta lättare genom kroppen. Bra för alla. Kreatin, också en produkt som är perfekt för dig som vill ha hjälp också med att öka i vikt, styrka och muskler. Kom in till butiken så hjälper vi dig med andra paket också.